Ja, välkomna tillbaka till del 2 av AT-sportens handbollssnack. Vi tänkte börja lite tråkiga tongångar faktiskt i del 2. Det är lite trist, men det är lika bra att ta tag i det direkt. Vi har en liten lista med tre punkter som vi tycker har varit lite moll under säsongsinledningen som vi tar här. Plats nummer tre står det publiken på, och vi är uppenbarligen inte helt nöjda med publiken, eller? Nej, de har varit för få. Vad är Alingsåsarna egentligen? Det har ju inte ens varit 1000 pers då på läktaren mot varken RIK eller Lugar här med Norrlaga. Det tycker vi är för dåligt. Det är ändå svenska mästarna som är ute och lirar. Ja. Det kan man kosta på sig ett besök i Norrlaga, tycker jag. Mm. Absolut. Vad är som gör att det inte varit över 1000 då? Jag vet inte. Det är svårt att säga. Mättnadskänsla borde det inte vara här. Nej. Champions League kanske någon säger att det är mycket matcher, jag vet inte. Men ja. Tycker att, det handlar också om att Alingsås HK själva som klubb måste ta sitt ansvar och profilera sig som mästare. Och sälja sin produkt bättre. Och det är lite för dåligt, tycker jag, att man säger att det är Champions League och gömmer sig och kanske glömmer bort elitserien. Men det är ändå, det är farligt alltså. Man måste ta tillvara på den här chansen och vara mästare även på utanför planen. Om man säger så. Ja. På båda sidorna. Tycker jag absolut. Ja. På plats nummer två hade vi en lite klurig punkt. Det stod matchprogrammet, och du vet att Christian har sitt att säga om det. Jag med två första matcherna hade varit ett enkelt blad. Ett A4-papper, eller mindre, det här som matchprogram. Ja. Svenska mästare får ett ark i handen. Laguppställningen. Ja. Det är inte bra, alltså. Det ser inte bra ut. Jag var i Halmstad här i måndags. Kollade på drottan i sås. Fick det här i min hand. Enkelt matchprogram, inga konstigheter. Men ändå ganska matigt ser det ut. Matigt, ja, alltså, ja. Det är ju mycket förtryck som är klart. Men även då tränarens ruta och någon spelprofil och någon profil i hemmalaget. Och lite kort och gott så. Det är inte så svårt att, tror jag, ordna det. Utan jag blir en känga rätt till Alingsås för att man, alltså, det är för tunt. Återigen, att man tar tillvara på chansen. Det skapar ju en liten inramning det också, på något sätt. Det verkar betydelselöst, men det ligger inte i det. Så det tycker jag absolut. Ja. Och på punkt nummer ett hade vi ett ord som kittlar normalt sett, men kanske inte lika mycket. Och ja, den är lite lurig. Nerven. Ja, vi ska inte ta ifrån AIK att de vinner matcher och att de gör det tämligen enkelt. Säkert här hemma då, så dels mot Lugi och Drott också. Risken finns att det blir många sådana matcher i år. Att de vinner för lätt, helt enkelt. Det är matchen dryg halvlek och sen så är det över. Du vill ha mer spänning i matchen? Eller? Ja, mer spänning vet jag inte, men det kan väl leva lite längre än 35-40 minuter i alla fall. Det är ju roligare om de vinner med 31-30 någon match i alla fall. Vi ser om vi kan lösa det kanske då. Ja. Hoppas på det. Det var de punkterna vi hade. Det har vi pratat färdigt om elitserien för det här snacket, och fokuserar lite mer på Europaspel, nämligen Champions League. Jo, det närmar ju sig en ny typ av premiär för Alingsås. På lördag så är det hemmapremiär i Champions League-spelet. FC Köpenhamn kommer på besök till Trollhättan och Älvhögsborg. Ett väldigt bra FC Köpenhamn, danska giganter. Kommer säkert bli en tuff match, men vi tänkte att vi börjar blicka tillbaka lite grann. Vi får ändå nämna Hamburg borta, Zagreb borta. Vad är tankarna kring de här matcherna? Hamburg gjorde de ju riktigt bra från sig. Ja, det är ju ett riktigt, riktigt kanonlag då. Mm. Förstryk med 10 bollar, det är ingen skam. Inte på det sättet de gjorde det heller. De gav ju verkligen Hamburg en match med allt vad de körde så länge det höll, så att säga. Och det höll en bra bit. Sen att det inte räckte hela fram, det var ingen som begärde heller. Nej. Däremot mot Zagreb så var det inte riktigt samma gnista. Nej, det var inte. Jag tycker inte alls att de på något sätt gav sig chansen i den matchen. Utan det var mer att beundra stora arenan och kanske lite motståndare. Men pratade om spelarna själva om att de inte... Ja, liksom, lite grann. Att de, inte, de missade lite mycket. Ja, det var inte det rätta fokus kanske, tycker jag heller. Det syntes genom tv-rutan att det saknade sånt. Man kanske var nöjda med Hamburg-matchen. Mm. Det finns alla chanser i världen att vinna en sån hemmamatch mot Zagreb, det tror jag absolut. Men det tycker jag de gav sig lite enkelt, faktiskt. Men ändå en sån sak som att pressa. Jag var ju där och såg matchen i Hamburg. Och i andra halvlek, så om man bara ser liksom delmål för delmål, så pressade de ju faktiskt Hamburg och tvingade dem absolut till en timeout. Hamburg-matchen är bra, bättre alltså. Det är den. Överraskande bra spel kanske till och med. Det var kanske ingen som trodde det. Stundtals. Mm. Så är det. Så det finns stor kapacitet, kan man konstatera. Men vi ger dem väl ändå dem godkänt för de här matcherna de har spelat. Absolut. Det var ingen som hade räknat med några pengar. Utan nu är de inne i det på något sätt. De har känt på det tuffast möjliga. Det är
Ciudad Real borta som är ännu tuffare kanske. Ja, men annars de har varit uppe och nosat på toppen i alla fall och vet lite vad, vet vad det, som gäller. Vet vad det handlar om lite. Så att det... Då riktar vi blickarna mot FC Köpenhamn. Som sagt, en av några danska giganter här. Väldigt många namnkunniga spelare. Ännu mer så i år med lite nyförvärv som vi kommer att prata om. Så vi gör helt enkelt så att vi listar topp tre största hoten i FC Köpenhamn som AIK måste se upp med på lördag. På punkt tre har vi ett mycket välbekant svenskt namn, Magnus Andersson. Han är alltså tränare för FC Köpenhamn och sitter således vid sidan av plan. Varför tycker vi att han är ett hot? Han är ju ett spelgeni på plan och han är väl lika klok utanför. Han har ett finger med i det mesta, allt som Köpenhamns spelare gör. Mm. Och han kan vända matchbilder och bryta trender och allt vad det är. Och en slug herre helt enkelt. Stor handbollsgärna. Ja, en handbollsgärna åt öga som är få förunnat. Så han... Han har pumpat in adrenalin i sina grabbar här inför den här matchen på lördag, det tror jag absolut. Och garanterat scoutat Alingsås ännu bättre än vad Hamburg och Zagreb har gjort. Zagreb var väl, ja, hur mycket de scoutar vet jag inte. Men den här Köpenhamn har nu minutiöst kollat upp Alingsås spelare. Och de ju känner säkert bland spelarna sinsemellan i lagen också. Mm. Och Köpenhamn satsar dessutom på att komma riktigt långt i Champions League, ska vi komma ihåg också. Ja, ska de göra det så måste de vinna mot ett lag som AIK. Men samtidigt har AIK hemma ingen lätt, även inte hemma nu då. Så det är ingen lätt nöt att knäcka, så att, det är ovisst. Ja. På plats nummer två har vi ytterligare ett bekant namn, Martin Boqvist. Vad säger vi om Boqvist? Ja, den gamla RIK-aren som har en hel del landskamper på kontot också då. Han är ju, påminner inte så lite om Blisnack egentligen i spelstilen. Han är stor och stark, bra skott, även bra bakåt. Och så ett spelgeni, eller spelgeni kanske jag tar. Han är bra passningsspelare och inte bara en storskytt utan... Påminner lite om Blisnack, så att han måste de se upp med. Så han varit skadad också. Ja, verkar ha en god form då tycker jag. Kommer igång. Oroväckande bra får man säga. Ja. Plats nummer ett har vi FCKs absolut största värvning och kanske deras största namn överhuvudtaget. Kasper Witt, landslagsmålvakten som väl anses som kanske topp tre i världen bland målvakter. En fantastiskt duktig målvakt. Mm. Det finns ju alltid rankinglistor där hur man rankar målvakter, men han är ju en fantastisk målvakt med ett, enormt ett spel och ett register som får från att han, och så har han ju en skaplig gubbe vid sidan bakom sig också. Som... Steinar Ege. Ja, precis. Och det är ju också en nyckel så att få håll på honom tidigt. Det är nog inte det enklaste, men det måste falla i sås. Kanske en av världens bästa målvaktskonstellationer får man väl ändå säga. Ja, om Alingsås är Sveriges bästa så har Köpenhamn kanske världens bästa. Sett till bredden i alla fall. Ja. Så Kasper Witt och Steinar Ege, gäller att få håll på dem tidigt. Ja, annars blir det tufft. Det blir det ändå. Men... ännu tuffare, får man ju säga. Ja. Om vi får tippa lite grann nu då, om vi tittar lite kristallkuren. Det är ju som sagt jättesvårt. Det är ett motstånd AIK aldrig mött tidigare, som så många gånger i Champions League. Men går ni på att gissa lite grann? Hur kommer det gå? Hur kommer det se ut? Det känns som att AIK har ju chansen, helt klart. Alltså, detta har de fått höra från alla experter och alla i media och allting, att hemmamatcherna mot de här nordiska lagen så har de en skaplig chans. Alltså. Så de är nog rätt så... De ser sig möjlighet att kunna ta sina första Champions League-poäng här då. Så att, och Köpenhamn har nog lite respekt också för AIK här. Så att det, jag ger dem helt klart chansen. Sen vågar jag inte på ett resultat, men de har chansen och knippa en pinne eller två. Jag tror egentligen att Köpenhamn ser sig själva som favoriter i den här matchen. Klara favoriter. Ja, det ska de vara tycker jag också. Men Alingsås har inför hemmapubliken här och hoppas att, att gäng Alingsåsare tar sig till hela vägen till Trollhättan, de här fem milen eller vad det är, och fyller upp Älvsborg där borta. Så kan det bli åka av. Och ett tips, svårt att säga, men någon boll hit eller dit. 26-25 kanske. Till Alingsås då givetvis, får vi säga. Jag säger inte vilket lag som vill. Någon boll åt något håll, säger vi. En vågad gissning. Med det så avslutar vi handbollssnacket för den här gången. Vi tackar för att ni tog er tid att titta och säger på återseende. Hallå. Och där är vi uppenbarligen inte helt nöjda. Nej, man kan fråga sig vad de är, publiken. Det har ju inte varit 1000 kronor. Vad fan är det? 1000 kronor. 1000 kronor. Inte 1000 spänn. Yes. Ja. Yes, box. Ja. Champions League, således. Ska vi köra? Ja. Okej. Okay. Ah. Jag är så inne i det så jag tänker på att komma in där antagligen. Jag får be dem att köpa då. Ja. Är det på? Ja, det är.
kommer.